Hej och välkomna till The Rig Show. Idag ska vi träffa Krippe Johansson. Häng med! Välkomna till The Rig Show och Krippe Johansson. Tack som tusan. Uppe från norr. Yes. Är det kallt ute? Otroligt, fryser arslet av mig. Alltså. Ja, men du, det är 14, samma här 14. Nere. Stockholm också, det är iskallt, men väldigt fint ute. Mm. Men du, Krippe, vi har ju sett några gånger, och då framförallt på mässor eller musikaffär, tror jag till och med sprang på varandra på 11 när du var nere sist, då, tror jag. Kan stämma. Ja, precis. Framförallt så hörde jag dig, jag tror jag såg dig på YouTube eller på Facebook första gången när du körde din teletwang liksom. Men vad pysslar du med nu liksom? Ja du, musikmässigt så står det ju ganska mycket still, eller man säger... Innan det är det här då, så att säga. Ja visst, nej, men jag spelar ju lite olika konstellationer. Jag spelar mycket med en country brud som heter Erika Jonsson. Just det. Så att henne spelar ganska mycket med, och sen ett liksom Sundsvalls projektband som vi som orkester, och sen ett annat coverband som heter The You Heard. Mm. Så det är lite blandad kompott liksom, men mycket liksom gig. Inte så mycket att jag är med i något band liksom. Mm, och, ja, men jag fattar. Men superkul att ha med dig, och vi ska gå igenom dina pryttlar, för det är en hel del. Ja, precis. Ja, det har blivit det. Fast din main rig är ganska enkel, så jag tänkte vi skulle börja med den. Ska jag dela screen här så ska du få berätta lite. Så där. Här kommer din main rig som du har. Ja, precis. Det där är ju det jag kör på. Och det, ja, det går ju hem. Det är så man behåller ett gig. Ja, precis. Nej, men det där är faktiskt mitt första rig. Brukar du eller linea stärkan då? Ja, det är ju det är mickning vi kör då. Ja. Gärna tre mickar. Ja. Nej, men roligt. Är det första gitarren? Ja, precis. Första elektriska. The Armond M65 då. Men det är inte dålig, det är ingen dålig gura på, alltså på riktigt. Nu skojar vi lite, det här är ju inte, såklart inte din main rig, men, och det hade kunnat varit det, och då hade den varit välkommen här ändå. Det är liksom hela idén med det här, att vi ska visa vad man spelar på där ute. Men det är kul att du har kvar första gitarren. Ja, absolut. Det där, ja, den spelar skitbra faktiskt. Mm. Och man funderar på kanske om man ska typ experimentera, kanske och stoppa in några roligare kanske mickar och sådär då, men ja. Slide-gur om inte annat. Ja, du ser, vi ska lära mig att lira slide först på. Ja, men då är det bra att ha den. Men vi ska sätta igång då med de grejerna som du spelar mer på idag. Och då kan man ju se att ljudidealet har ändrats lite kanske från två humbuckers till något annat som ser ut så här. Mm, absolut. Det där är en Fender Telecaster Deluxe Nashville. Mm. Och det är en mixare. Det är ju, alltså den är ju ovanlig den här rackan, för alltså färgen på den här, det är amber. Mm. Och det, jag gjorde bara en typ så här om kvällen, bara typ så här, ja, men alltså det, jag ser aldrig de här till salu i den här färgen, för du ser ofta typ så här, de här blonda typ så här sunburst eller bara Nashville-telerna i sig är ju väldigt ovanliga, och det är ganska konstigt med tanke på hur pass mångsidigt instrument det är liksom. Men jag tror det finns några typ att de gör lite nyare nu också, så här, typ så här Sonic Blue typ och sådär, men den här rackaren, vet, så det, ja, jag sökte bara typ så här Fender Telecaster Deluxe alltså Nashville och så Amber, hittade inte en enda bild, eller jo, två bilder hittade jag. Mm. Men så att jag tror att den är ganska ovanlig. De släppte den där typ, alltså så fanns det så här matchande strata också i den här kulören. Vilket år var det här, sa du? Det här är ju 2000... Tjena, nu har jag inte gjort det. Jag tror det är 2005. Eller 2007. Mm.
Snart, snart vintage. Ja, precis. Ja. Men så att, ja, det är askkropp på den här rackaren då. Ja. Och typ 3,5 kilo. Så inte någon jättelätt. Sen mickmässigt så satte ju typ så här Fender Tex-Mex micka på han. Och den där jag har gjort egentligen, det är att jag har, alltså jag bytte ut stallmicken till en Lindy Frailin Blues Special. Han gör bra. Ja, grymt. Alltså, så här, men helt ärligt så tror jag kommer att byta tillbaka till original. Alltså, för det var något speciellt, alltså riktigt bra, alltså stallmick. På originalmicken? Ja, verkligen. Men vad sa du, var det Texas Special då, eller vad kan det ha varit? Typ Fender Tex-Mex. Låter som något sånt här taco-krydda, men... Nej, det är inte Texas Specials, men det är någon sån här Tex-Mex. Ja, men man kan ju hoppas att de har valt mycket som ska passa ihop i alla fall. Ja, och sen är det väl... Annars är det Barden... Barden sadlar då, så mässing. Annars är det en... Ja, det är första telen som jag... Som jag fick då. Okej, okay, så det här är det första. Ja, vad roligt. Ja. Ja, kul att den varit så speciell också då med färgen sånt. Ja, nej, men verkligen. Men det, den är skitbra. Alltså. Det är en skitbra tele. Det är så här bra X. Alltså, så här, och det är Mexiko-tele också. Så ja. Det är liksom... spelar ingen roll så länge det är bra grejer. Liksom. Så, men vad heter det? Just askkropp. Jag har en gammal 67a som också askkropp, som inte är heller det lättaste, men den är inte tung. Men de har ju jävla bett alltså. Alltså jag har väl någon sån typ tröskel, om man säger det, typ så här, men typ 3,5 tycker jag är en bra vikt. Alltså så här överlag, alltså så här, sen kan det kanske vara det, alltså det finns det ju mycket lätta Les Paul-trakterna. Ja. Men det finns betydligt tyngre, det finns betydligt tyngre askrackar också. Absolut, absolut. Men just jag gillar askkroppar också på Telecasters. Kanske man kan jämna ut den lite med att köra rosotbräda istället. Så att, för det kan bli lite kaka på kaka med lön på ask så där, men det är coolt. Så vi tar nästa. Yes sir. Här känns visst. Det mer traditional liksom. Ja visst, det där rackaren är ju en, alltså en bajatele. 50s typ, så den var väl ordinarie så typ så här butterscotch blond tror jag. Jaha, har du strippat den själv eller? Nej, jag köpte den så. Så det, ja, det är bra gura också. Det är också askkropp, också 3,5 faktiskt. Någon som vill ha en Springsteen gura. Typ, absolut. Och ja, det enda jag gjort på den där racken, det är väl att jag det bytte stallmick. Och det är en, alltså jag är 99,9% säker. Alltså det är en Lundgren. Vintage. Okay, och vad jag för mig när jag kollade det här länge, alltså för ett tag sedan, alltså, eller då hade de så här, typ så här 6,3K i output eller någonting. Men alltså, jag tror att det står 7,3 på den där rackaren. Så jag vet inte om det är något så här, om det var så förr typ innan, jag vet inte. Alltså men så... gillar du generellt svagare stallmickare, eller om man säger börja så här, lever du mest i stallet så att säga? Alltså... Ja, oftast är jag inne i stallet och gillar du liksom lite svagare mickar då som blir lite luftigare, eller vill du ha liksom gillar du starkare? Ja du, det är alltså, jag vet inte riktigt vad de andra mäter eller vad med liksom. Men runt där 7K kanske. Ja. Jag vet inte om det är väl så starkt liksom. Nej, men det är väl ganska just på tele, jag kommer ihåg när Fender kom i sin, den här No-caster, så fanns det en som låg runt 9, så fanns det en som låg strax under 7 tror jag någonstans där, och det var väl den som folk gillade väldigt mycket, den som var lite svagare just. Men som sagt, det beror på vad man lirar och vad man är ute efter, men jag tycker att ju mindre output, ju mer dynamiskt blir det ju liksom, men man tappar ju kanske lite umf också emellanåt.
Ja, precis. Nej, men ja, jag vet inte, typ så här. Det där verkar vara typ, ja, passa mig i alla fall ganska Men bra. sen så också, vi ska inte hoppa ner i det kaninhålet så djupt kanske, men stoppa ner tån i alla fall i det. Men sen har du ju vilka magneter och sånt också. Liksom, den linningen med de magneterna, la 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 la, ja du vet. Ja, hallå. Precis. Men du, vi hoppar till nästa gura här då. Det är Snygg inget färg. speciellt. Ja, det är ju det här, alltså amerikanska bilar, lacken där då, Sherwood Green. Ja, så jävla snygg. Och den där har egentligen, alltså jag ska vara helt ärlig, typ, den får inte jättemycket speltimmar. Alltså du vet, jag tradar mycket så här begagnat, köper mycket begagnat. Så sen var jag inne på Four Sound, alltså rest in peace nu. Alltså Ja, men, verkligen. du vet, jag kände så här, man måste ju också hjälpa dem typ. Och Så stötta då. Så att, stödköpte. ja, exakt. Typ så här. Men det, och det, jag behövde ha, eller jag gillar ju färgen. Så att, Ja, du är en fin människa, stödköper. men det är en bra gura också. Det Vad sitter så är här. det Det för någon? är Är det en ja, amerikan, det är American Special då. Ja, just det. Så att Texas Special-mickar. Ja, men helt. Kött Alltså, och potatisgura. ja, en bra gura. Och, men det är ju dock, jag vet inte, jag har ju någon så här, det är 22 band på han. Och jag vet inte, alltså, jag tänker så här, 21 är det ordinarie. Det Så är det är one lite, more helt enkelt. ja precis, när jag kommer till 22 så vet jag inte vad jag kan spela för att, nej men, Det blir så här tilt liksom. ja precis, Ja. nej men, Ja, men den är, det är väldigt fin färg. ja, precis. Ja, men det, ja. Är det också Bra. askkropp eller? Nej, det där är all. Ja, just det. Så att, Men du har men ju en också, del telecaster så att säga. Förlåt. ja, Ja, vad precis. skulle du Nej, men, säga? nej, men som sagt, det är också typ så här runt 3,5. Ja. Majoriteten av mina tele väger runt där. Ja. Och Men det är var det inte. så, att du inte gillar dem lätta eller? Ja, jag vet inte, jag har inte stött på jättemånga så här, speciellt al typ så här, som väger alltså under det. Alltså, det känns som en okej vikt. Jag vet Ja, inte, verkligen. många så här, men du vet, jag har haft andra tele också som jag har kränkt iväg typ, som har vägt liksom 3,8, 3,9, 4. Ja, då börjar det bli tungt. Ja, liksom så här, och det känns som att det gör någonting också lite med hur liksom guran, ja men, andas. Ja, men det går ju trender i det där också, för att nu ska ju gitarrerna vara så jäkla lätta liksom. Alltså superlätta liksom. Så att, ja, men det är härligt att du har hittat din matchvikt så att säga. Ja, känns bra. Och här då, vad har vi här för något? Ja, det här är ju en tyngre bad boy kan jag säga. Den här är inte någon 3,5 kilos faktiskt, utan Ja, men det den sitter där. lite grejer på den också ju. Ja, visst. Berätta. Det är ju en Terminator. T-1000 typ. Nej, men Ja. den där har ju det här Parsons Green V-bender-system. Ja, Köpte just den det. där från Jam. Skulle vi nästan haft en bild på baksidan också, men det är ju upptaget där en ganska stor bit med, eller hur? Helt rätt. Helt rätt. Så det, ja, den där är en tyngre bjässe. Och för er som inte vet hur en B-bender funkar så är det ju så att axelbandsknoppen i bak då på gitarren är liksom rörlig så att säga, eller hur? Eller Ja, är det fram precis. på den här eller? Nej, det är bak va? Nej, förlåt. Det är fram. Det är Det är fram på den, ja fram. just det, förlåt, just det. Så att man liksom duckar ner med guran så höjer man B-strängen liksom. Så att man får de här kanter Exakt. liksom. Ser ut som att man har några tics eller någonting, men. Ja, just det. Står kramar neråt så. Det blir Janne Bark direkt, Ulf Lundell liksom. Det ser jag, ja, exakt. Med Ja. effekt. Ja. Men, Men, ja, cool gura. ja, och vad är det för mickar på den då? Är det originalmickarna på den här eller? Den där är helt straight. Helt straight är han. Och vad heter det? Ja, jag har inte gjort så mycket på den. Och jag ska säga, jag är också ganska dålig att spela på den. Men det var en knaprig deal jag fick på han. Och den, liksom, de görs ju inte längre heller. Så att man känner väl mer typ att den där kan vara god att ha.
Ja, men också den genren du håller på med. Mm. Det kan väl inte vara fel av en B-band någon gång? Precis, så är det. Det finns ju många sådana här, du vet, eftermarknadsgrejer också. Mm. Men jag är, alltså, helt ärlig, jag är kass på det. Alltså... Mm. Jag tycker väldigt, den här handbänden från Fans och nu den här Bender by Björn som den heter. Ja, Sundsvall. Ja, precis. Riktigt fina grejer. Kostar ju som en gitarr ungefär, men det kan ju vara värt om man har en fin gura att sätta på. Men där ja. Kan du ju också få inte bara B-bender utan är det G-bender också, va? Precis. Ja. Och passa på Les Paul också. Jävligt grymt. Mm. Shout out till Björn. Han har hittat något sätt. Ja, verkligen. Nej, men det ser ut som en bra grej helt plötsligt. Och där spelar man ju med underarmen då, som man trycker ner. Ja, precis. Eller dra. Kan man väl välja. Mm. Här då, en baja till eller? Nej, det är det inte. Det där är ju en... Nu snackar vi lättviktare. Det där är en sån här Empress. Det vet jag inte vad det är. De släppte ju så här, vet du, 60th anniversary tele. Då höll de på att sköta ut ett gäng olika varianter. Typ. Och det där är något så här, jag tror det är så här, vad heter det? Palonia? Eller vad heter det? Poppel eller? Nej? Nej, inte Poppel. Jag tror det heter Palonia eller något så här, det här träslaget. Det är ju så här, eller Empress träslag. Det är ju jättelätt. Ja. All right. Det är det de gör, den här typ signatur... Paisley-telen i. Ja, ah, okej. Okay. Så superlättvikts träslag. Så att den där känns knappt när man har på sig den. Det är och, nästan framtung eller? Ja, men nästan. Det är liksom... Ja. Och det är bytt mickar faktiskt till Texas Special. Mm. För det hade ett sånt sätt liggande så jag tyckte det var... Ja, det har varit bättre än original. Och sen även där bara bytt från original sadlar till typ, jag tror någon mässingvariant. Ja, det ser ut som det, precis. Men vet du, har du på de här som ser ut som vanliga telecasters med bestyckning på mickar, har du traditionell setup på mickväljaren då, eller har du fyra lägen eller? Det är lite olika. Ja. Bajan har ju typ fyra. Mm. Typ att det blir att man får mitt läget i series och parallell koppling. Mm. Men alltså jag föredrar egentligen så att tre läges. Traditionellt liksom. Ja, visst. Mm. Och sen på de här med Nashville med mitt mix, där är det fem då. Ja, det är såklart. Ja. Mm. Men vad heter det? Är det här mexikanare också eller? Nej, det är USA. Ja, det är USA. Okej, okay, ja. Mm. Jag känner inte till modellen, så att jag därför jag undrar. Ja, visst. Nej, men det är en rolig... Alltså, låter rätt bra och... Men även på den också är det så här 22-band. De har ju de här amerikanska nyare varianterna. Mm. De är ju typ 22-band ofta. Okej. Okay. Sen är det något som jag typ så här... Du vet, man kan inte liksom spela på den för det, men... Nej, jag vet inte. Jag undrar varför de gör så då? Det... Ja. Att de kan helt enkelt. Helt rätt. Och de får... Ja, precis. Och här då? Här har vi någon 60 style. Jajamän. Också Baja. Mm. Baby Blue. Eller Daphne eller? Sonic. Sonic såklart. Ja, det är tre att välja på. Ja, precis. Nej, men det här är en bra gura också. Ja. Det är ju också Mexiko. Det är satt på så här Glendale stall. Ja. Och sen stålsadlar ser ut som. Ja, nej, det är mässing. Jaha, så bilden så blanka ut, ja. Men och sen bytte jag också stallmicken till en sån här 5-2 från Seymour Duncan. Mhm. Och det är typ så här Brent Masons typ så här, ja signatur mick eller liksom något sånt. Hur den då? Är den het eller är den lite svagare eller? Eller upplever du den? Jag skulle uppleva den som alltså lite svagare. Mm.
välbalanserade. Det är 5-2. Jag tror att det är både 5 Alnico 5 magneter och Alnico 2 magneter så blandat. Just det. Så att ja, men det är en grym gura. Jag har haft den länge. Jag spelar ganska mycket på den. Är det soundet i den där, är det liksom lite mer refinat och lite mindre vintage sound på den, eller? Att den är lite jämnare, om du förstår vad jag menar. Ja, det är inte så himla så här, liksom, vad ska man säga, wired. Nej, precis. Som jag berättade, den här 67an som jag har, den har jag haft i 20 år. Den har jag haft frailins på hela tiden. Några tidiga frailins, jag vet inte vilken modell det var. Men den är liksom lite mer producerad i soundet. Och nu satte jag tillbaka originalmickarna och då helt plötsligt så bara vart det mera vintage på en gång. Jag satte också tillbaka originalklackarna. Jag hade så här KTS titanklackar på den. Som låter lite någonstans mellan mässing och stål, kan man väl säga. Men det var liksom lite mer fokuserat, lite mer producerat på något sätt. Men nu när jag satt tillbaka originalprillan, då var det så här vintage på en gång liksom. Lite mer spretigt och liksom så här. Ja, du fattar. Ja. Amen. Nej, men jag tycker också att just den här konfigurationen på Telecasters med Rosewood-bräda, och det är väl ask-kropp också, va? Eller? Den där den snubben har en all. Ja. Bygg på en all. Just det. Bygg på en all. Att det, ja, men det kan bli lite, det blir lite mer refined, så att säga. Än lönhalsarna. Ja, precis. Vad vi här? Den här brukar jag se dig spela på. Precis. Ove, en till tele. Det ser väl använd ut. Ja, det där är ju en, alltså den där jag spelar på som tusan. Mm. Grym gura alltså. Det är ju en custom shop racker. Var den relikerad när du fick den, eller? Ja, alltså lite grann. Det var ingen så här jätterejäl typ. Så det var lite kanterna och sådär. Men den där har jag kört många mil på. Så att det finns mycket som man själv har åsamkat den. Ja, det ser ut som att skulle du försvinna så skulle man kunna återställa dig med DNA från den här gitarren. Ja, det kan man säga. Får du inte covid och den där? Nej, men... Men du, där, vad är det för färg? Det är ju ovanlig färg. Ja, alltså den är ju keff. Det är svårt att få... Du vet, man har sett bilder som folk har tagit också. Mm. Ibland ser den helt blå ut. Ibland ser han grön ut. Det låter som att jag ska beskriva så här Lake Placid Blue, fast den är alltså turkos. Ja, jag tycker den ser turkos ut här på min skärm i alla fall. Så att, ja visst, nej, men det är en grym. 3,1 kilo. Har du, beställde du den här eller har du köpt den bäggad? Köpt den bäggad av någon som heter Fredrik. Ja. Järnberg. Nej, inte det. Fredrik Järnberg. Ja. Nej, men jag tänker just färgen igen då, liksom, det är en väldigt ovanlig färg, så att jag kan tänka mig att att den kanske hade en annan prisbild också, att det är lite svårare att sälja med en sån otraditionell färg liksom. Ja, alltså, jag tycker de är ganska, alltså, nyprisen på de här custom shop gurorna, det är ju rejäla. Ja, alltså seriöst ibland liksom bara. Vad händer? Så jag köpte den där bäggat, såklart. Jag fick en jättebra pris på den, så att det var liksom med kanongura, så det är ganska fet hals på den. Så här C-formad, lättviktare, 3,1 kilo ask. Supercool. Och så är det typ no caster micker. Men då har den där snackat om det. Ja, lite no casting mic, och sen, jag undrar om det är så här twisted i hals eller något så här. Men liksom, jag vet inte, grym gura. Ja, även som du säger, priserna på de här custom shop gurorna, det är ju nästan vintage priser på dem. Ja. Jag brukar prata, jag och Andreas Rydman vet ju vem det är. Ni är väl kompisar, tänkte jag säga, också. Men vi brukar säga det liksom så här, med en hopskruvad gitarr, alltså typ Telecaster eller Stratocaster. Alltså då börjar det ju göra riktigt ont över 35 000.
Och vissa av de här custom shop-grejerna, det är ju dubbla liksom. Beroende på vem man satt ihop den. Det är helt sjukt det. Sanslöst. Ja. Men så länge det är ett bra instrument så är det väl värt det mesta. Oh, exakt. Så är det ju. Men den här också har jag sett dig spela väldigt mycket på. Ja, visst. Det där är ju ingen ren ras. Nej. Om man säger så. Det är ju en partcaster. Jag tänkte säga, det är lite 50-plussare över den som är tillfixad. Alltså, ja. Dam menar jag då. Tack. Som du säger, det är upphottad 50-plussare. Men vad är det för några grejer? Är det en 70-talshals på den eller? Ja, det är det. Den i sig original med stämmelserna. Det är en 77-as hals. Och tjena, jag borde tagit redan mer på information om kroppen här. Jag köpte den här av en grym snubbe som heter Peter Dahl från Degerfors. Han sa att kroppen alltså är byggd i Storbritannien. Och var liksom så här byggd för halsen. Men jag vet inte vilka som har gjort den liksom så här, men det finns ju några som gör att det finns ju några lågprismärken som Eden och sånt där, men det är någon snubbe som gör sån här var den relikerad då eller? Ja, lite grann liksom. Ja, jag kommer inte ihåg vad den heter, men otroligt prisvärda. Alltså han bygger hela gitarrer också. Kommer inte ihåg vad det heter det märket nu. Det gör asgrymma, alltså visuellt i alla fall. Jag har aldrig testat dem. Men det kan ju vara kanske från därifrån. Det är bara de två jag känner till som gör. Ja, du. Jag vet faktiskt inte, men typ, det är liksom så här perfekt, liksom så här, jag menar, joint. Ja, halsfickan. Ja, det är liksom smackat. Och, så jag vet inte riktigt vem som har gjort det, men grym gura. Vad är det mycket på den? Det är faktiskt typ det här typ så här no cost där. Det ska vara typ samma som i föregående. Just det. Så att skillnaden där, det är all kropp då. Det är den här, det är 62-ans custom kropp ser det ut som, det är med bindings. Ja, just det. Och det kan vi visa också, att det har ju den här också som ni såg såklart. Ja, visst. Ja. Och sen är den bara lite pimpad med, vad heter det, jag fixade plektronskydd och axelband från eBay då. Det är en tribute till Satchel, Steel Panther. Såklart. Det är grym gura. Ja, funkar alltså. Och skulle du vilja en tribute till någon annan, så är det bara att byta micka på den, så är det Richie Kosken. Ja, just det. Sätta rails på den istället. Ja, men den är stenhård, och den här har jag sett klipp med dig på. Det finns ju på Facebook eller lägger upp på YouTube också de där klippen eller nej? Ja, lite grann. YouTube, alltså så här, ja, man hade ju YouTube-kanal som fortfarande är kvar. Men det är allt så här, försvann ju lite smått därifrån ett tag, och så gick det över till sociala medier så att, Men visst, man kan hitta dig på Facebook och på Insta va, när du spelar lite med de här grejerna. Ja, visst. Vad har vi här då? All right, där har vi en Telecaster kanske. Ja, visst, nu trillar ju folk av stolen här. Men ett sjukdomssyndrom här. Ja, precis, så är det. En hoarder. Nej, men det där är en 60s, alltså inte en 60-talare, men det är en sån här classic 60s. Just det. Och den där, och det är Mexiko också. Så det är inget så fancy pansy egentligen. Nytt plektronskydd. eBay. Tycker jag gillar det här med lite plektronskydd och du vet, så här axelband typ. Så det är ungefär ett som du vet, alltså, jag förstår egentligen inte. Vissa så här köper typ någon gura för, ja, men så här 25-30k. Och sen som axelband är det något sånt här Ernie Ball typ nylon axelband för 99 typ så här. Och alltså jag dömer ingen typ så här, men det är, för mig är det ungefär som du köper en Lambo och sen har du, ja, köper du till så här 16 tums fälgar. Lite den liksom fälgar liksom, ja.
Och det har ju verkligen exploderat den axelbands businessen också, om man säger. Det finns ju väldigt mycket fina. Jag har tänkt på det när vi visar gitarrerna här, att du har ju matchade axelband på dem. Och försöker alltså. Mm. Men ja, och sen halsmicken är bytt till en Adder. Jag vet inte vad det är. Adder, ja. Adder. Mm-hmm. Nördins Paisley har jag, vad heter det, haft det någon gura. Så att, jag är ett stort Paisley-fan. Det är också han som typ, du vet, en av giganten som inspirerar en att hålla på med country. Mm. Men är det amerikansk mic då, eller som är någon form av custom-lindat, eller? Jag skulle tro det. Ja, det får vi kolla. Jag är inte värd att vara på den här showen. Typ, så här, för att jag, men det tycker jag. Men, och sen, det är Rutters stallsadlar. Ja, ser det ut som det är en mix på stål och mässing, eller är det bara mässing? Det är mässing, eller ja, mässing, alltså EBGD. Sen har du aluminium på tjocka. Ja, men jag tyckte det såg ut som det, ja. Ja, holy shit, vilket fjång alltså. Det är det, och man vill ha det där på, eller det funkar bra liksom? Det funkar svinbra, alltså det är galet fjång. Även om du typ så här, alltså som jag som är så kass på att byta strängar. Mm. Även om du har kassa strängar, det är en fruktansvärt fjång med dem där liksom. Ja. Jag är sugen att testa. Eller vad heter de? Ja, Rutters, Rutters. Mm. Kul att man har sådär liksom också, att man liksom väger upp vad det behövs liksom. Ja, och det är många typ så här byggare som tror jag använder deras delar typ så här, de har ju typ någon så här, du vet, tele typ switch som är så här typ även lite vinklad, alltså själva i skåran och grejer, så att okej. Okay. Så att jag har sett men grym grej, och de är också så här frästa, eller om man säger, eller skårade. Mm. Just för strängen, du vet. Okay. Ibland kan man ju meckla liksom så här, om det du vet, så att man vill att det ska vara helt jämnt mellan stringpositioneringen. Precis. Men de där är ju då förskårade liksom, så att, och de är intonerade, så att den där, och det jag kan tycka är att vissa av mina gurer kan vara, alltså just när strängarna blir gamla, det blir dålig intonering, men jag vet inte, den där håller sig bra liksom. Men du kör ändå liksom three saddles tricket på alla dina gurer, för det är ingen som kör, du har sex på, eller hur? Nej, det är ju ofrivilligt den där bibänderna. Ja. Ja, såklart. Ja. Ja. Ja, jag vet inte. Jag tycker att det blir, jag har haft flera andra med liksom sex saddles grejen. Och även alltså så här, om man tänker American standard grejen där, moderna. Mm. Och även sexsadel, alltså det finns ju sexsadel fast liksom vintage style också ju. Just det. Men jag vet inte, jag gillar det här traditionella liksom. Sen är det ju risken där att se till att du blir rätt med intonation och grejer. Fast det är ju en vanlig sak, men man får ju det där i handen. Man kompenserar ju så mycket när man spelar, så att det är ju Här skickar en bild också på Brad Paisley-mickar. Ja, precis. Det är ju bad boyen som sitter där i bridgen. Nu kan jag ge dig lite så här information om specifika vad det är för linning och så där. Ja, okay. Nej, men det är ju precis, för att grejen är så här, det finns ju Beliebers typ så här, du vet, när Justin Bieber. Jag har väl varit en Brad Bieber. Ja. Brad Bieber, eller vad man säger. Brad Bieber. Ja. Men det är kul. Ja, precis. Så att den där micken fick jag faktiskt från Brad. Du vet, första gången han var i liksom Stockholm. Mm. Det är en segway. Det är, ursäkta, storyn liksom. Så här, men kör på. Det är därför vi har det här. Det är väl Ja, men så här då. Vet du, Brad Paisley skulle komma och spela sin första show här i Sverige. Mm. Och det var väl 2014 någonting så här, men han skulle vara på Cirkus i alla fall. Mm. Och ja, så här, dagen efter tror jag han var i Lisebergshallen, så han brukar köra där, typ, både i Stockholm och Göteborg.
han har gjort när han varit här. Men ja, visst, jag drog ju ner bättre och tänkte så här, men jag måste ju se det här för att husgud liksom, så absolut. Inspirerade mig mycket. Och då var det ju så att jo, precis. Först, det kan säga så här, för att jag alltid när jag är i Stockholm så försöker jag köra min så här, vet, söderrunda och dra på alla musikaffärer, vet, Disco to Eleven och vet, Halkans och Hellstone och de här rackarna liksom. Och sen bara jo, men just det, då hade jag tagit med mig en gura, för att jag tänkte så här, jag måste ju ta med mig en gura och se om han signerar typ någonting, så kanske jag kan få en gura signa liksom. Det var ju grymt. Så här, men så då gick jag först till, för jag hade bara ett hardcase med mig när jag åkte ner till Stockholm, så jag bodde hos familj som bor där nere. Och så gick jag förbi, ja men Hellstone, och jag bara typ, guys, har ni något typ så här softcase jag kan låna över en dag typ så här, för jag tänkte ta med en gura liksom till den här konserten. Så att jag, då fick jag låna ett sånt här softcase. All right. Och sen dagen efter så var det konsert. Och ruggig liksom. Brad Ebert, vet du. Längst fram. Längst fram. Och man hade med sig guran liksom så här. Som typ var mellan scenen och det där skydds. Liksom så här gallret. Så här. Jag bara stod där och det där. Man tyckte det var helt fantastiskt. Ja. Otroligt att du fick ta med den in. Ja, exakt. Det kunde varit något automatvapen liksom. Så. Ja, eller hur? Ja, men, man kan ha ihjäl en människa med min gitarr också. Speciellt en, liksom, vad ska man säga, en planka liksom, ja, med ett baseballträ liksom surrat på. Men ja, visst. Och sen var ju showen slut liksom, så här, och man bara, ja shit, typ så här, och det, man dröjde sig kvar som den här stora fanet. Det var liksom, ja visst, så att du vet, folk hängde kvar lite så här, och man gick upp på sidan av cirkus typ så här, och så var jag och typ så här folk, och så bara de bara hojtade till att det är ingen idé att ni hänger kvar här, det är Brad borta liksom så här. Och man bara okej, typ så här. Så att jag och någon finländare, vi bara, men det finns hopp. Så att ja, hur som haver, jag surrar med den där karen typ ett tag, och sen såg jag typ så här Ben Caesar, typ trummisen i bandet, typ så här, var utanför där. Så jag bara, ja men jag gick och pratade med honom, du vet, ja men surrade lite och typ fick guran signade honom. Ja. Och och sen sa jag det till han också, jag bara, du typ, alltså har ni någon så här liksom dag över här innan liksom ni gittar liksom så här, så ni borde besöka alltså Hellstone. Just för att de har, jag sa det just för att Brad kommer älska det, de mycket gamla boxgrejer och vintage gurer, och du kommer gilla det också för de har gamla Ludwig grejer och Gretsch trumsets och liksom så här, så att han var rätt typ så här, rätt. Och ja, just pratade med hans, träffade jag typ fiolsnubben också och även stil stilgitarrkillen. Och det, ja, och sen kom Kendall Mars ut som en sån bandleader. Han spelar piano och banjo i bandet. Så han bara typ sa att jag hade min gura upp och viftade runt med det och fick signerat av de här nissarna, vet, så här. Ja, så frågade han om jag ville ha det signat av Brad. Så Brad var ju kvar och så där, såklart. Men så att ja, och jag sa det till honom också, den här slangen, vet, Hellstone, vet, måste dit typ så här. Ja, ja. Det här var ju första gången som han var i Sverige liksom. Ja, just det. Så att ja, jag fick guran signat av Brad. Och ja, sen då dagen efter, då hade de en dag. Du fick inte träffa honom då eller? Nej. Jo, jag fick ju träffa honom då. Han sa att det okej. Jag pratade och ja, jag tänkte om de andra tog in den till honom, men ja. Ja, nej precis. Utan han kom ut, så att det var ju fantastiskt. Och du skrev på det typ liksom av. Du grät så här, du vet, hysteriskt. Nej men. Ja, och sen dagen efter så jag skrev tillbaka till Hellstone. Jag skulle lämna tillbaka det här softcase, gigbaggen som jag fick låna. Så att jag var där och lämnade tillbaka det. Sen hittade jag den där rödingen. Den här guran. Den här? Den är från Hellstone. Ja. För att då hittade jag den och jag typ bara, shit, det här var en härlig gura liksom. Satt och plinkade på den typ kanske 40 minuter, du vet. Checka om man ska köpa eller inte. Och då sen, då bara, ja men kom ju typ Sven typ bara, ja,
nu kommer din stora idol här då, typ. Så då kom han, Brad, Kendall Marcy och Ben Caesar in typ så här, i affären typ så här, och ja, men long story short typ, så var de där typ så här 2 timmar och en kvart. Och då hängde där och du vet, så här, det var ingen så här, folksamling eller någonting. Nej. Det var så här, du vet, man vet, han prövade lite gamla grejer och du vet, spelade som ett as och man bara stod ju där. var det samma tillfälle när elvan var stängt, när han stod utanför och tog ett kort på sig själv när Disco till 11 var stängt? Eller? Jag vet inte. Jag tror det. Men ja, skitsamma. Det var, du vet, så här, och då att, om vi surrar typ så här, jag film typ när han spelar på den där guran och allt möjligt. Det som, ja, men då sa han det typ så här, bara, och ja, men jag har ju lite så här mickar och grejer typ så här, men typ ge typ Kendall typ din mail och så ska vi och dina liksom, så får vi höras av, så skicka över någonting typ. Och man bara skit, ja, hur säkert är det här liksom, men du vet, man kan tänka så här, du vet, om man vet lite så här, amerikaner kan ju snacka, du vet, ja, så, eller ryktet liksom så, ja. Så att, hur som har vi, och ja, men och sen ska man säga det också typ, alltså snacka om typ ödmjuk snubbe typ. Ja, men jag har förstått det, absolut. Ja, skitsamma. Du vet, jag skriver ju till Kendall ändå som en liten fanboy typ, och du vet. Ja, ja. Sen kommer de, ska de komma tillbaka nästa år eller någonting typ så här, och du vet, jag skickar min adress typ, och Kendall sa att de försökte skicka någon mic typ så här, men det gick ju, de fick tillbaka det hela tiden typ. Av typ FedEx eller någonting. Jag sa det typ så här, måste det vara någon så här hamburger guy där i, vad heter det, sorteringen typ som det så här, inte vill. Ja. Alltså. Men ja, sen åkte jag, nästa gång de kom så åkte jag och kollade på dem på Lisebergshallen och då hade vi kontakt på mail, jag och Kendall typ så här, och Bradley frågade om jag skulle komma typ så här, och så de tog med sig den där micken typ, och sen så träffades ja just det, jag blev upp liksom så här, fick spela sista, var med på sista låten på så här Alcohol. Fan vad coolt. Ja, skitsamma, det var också så här sjukt, för då stod jag också långt fram typ, så kom någon sån här typ Brad Pastry Crew snubbe och det så här, bara typ, jag trodde att jag hade filmat någonting som inte jag fick filma, du vet, att jag skulle bli tagit till sidan typ så här, och du blir stämd, alltså så här, nu är det kört typ så här. Men då sa han bara, Kendall har sagt att du ska vara med och spela på sista låten typ. Och jag bara shit typ så det var... och Kalle Anka av det där, men sen träffades jag efteråt och då fick jag den där micken. Fan vad kul. Ja visst, nej, men det var så här overkligt för mig verkligen, du vet, det är så stort typ så här, och du vet, man har typ svårt också att dela med sig av till andra, för att ja, men man du vet, det är så svårt, och du vet, ja. Ja, men för dig som är hans, en av hans största fans då, så är det ju helt utomjordiskt. Så är det ju. Ja visst, men så vi poppar in den där lilla bad boyen då in i den där rödingen då. Så att, och det är ju himla smack alltså. Minne för livet helt enkelt, kan man säga. Den där går åker ingenstans. Nej, det är svårt. Men vi har den här, men jag hoppar hit, för här är den som man signerar, gissar jag då. Ja, precis. Och den där, det är också bara en, alltså standard American special. Alltså det är inte gjort, jag har inte gjort någonting förutom att jag bytte det här plektrumskyddet till med så här mörka. Så det är bara en sån där, ja. Det är i alla fall alla autografer där som du, från den här kvällen med finländan. Ja, precis. Exakt. Du, ja. Vi tar den här sista guran innan vi hoppar in på stärkare då, också. Precis, här kommer man in i, du vet, innan man börjar bli en riktig man där och köra flera gurar med riktiga handbackers och grejer. Typ, så att, det är ju någon 77a Les Paul Deluxe. Med mini-handbackers. Just det, de är coola. Köpte den på lokala For Sound här. Och den är ju routad för handbackers. Så det satt ju någon sån här typ The Mars Super Distortion, om de kan heta så. Och riktigt, ja, jag vet inte typ, men det fanns kvar de här originalmickarna. Och jag har sett på någon sån här, alltså på sån här Les Paul Deluxe, att det finns på vissa typ såna här runt om mickarna. Ja, precis. Vissa ser ju nästan ut så här ju.
Ja, men jag vet inte om det, de snackar om det har blivit typ tok, en sån här typ dummy, alltså. Jag kommer inte ihåg, det här är säkert någon som tittar som vet, men det finns, det heter, jag har hört något om att det heter någonting typ så här, för att de typ, om de var fel routade eller om de routade lite för mycket eller någonting, så. Ja, eller att de bara gjorde det möjligt för den som köpte den att sätta i handbackers kanske. Jag vet inte. Men jag tror att de är lite mindre än de här kåporna, va? Är de inte det? Eller är det sådana kåpor? Nej, det är mycket möjligt. De är mindre liksom. Ja. Men så att jag bad bara han på For Sound som en grym. Så Luthier också typ så här. Mm. Grym, han är så här spelare som Eric Gale, som du tänker så här upp och ner. Svin, så här skitbra. Men så att han fick göra de där rackarna och sätta på originalmickarna. Så att... Coolt. Ja, det är en cool gura. Väger inte så här skitmycket. Ja, typ 3,7. Ja, det är inte mycket. Det är ju lite för en Les Paul. Ja, och så har den här, det är som en sån här piece of salami eller någonting emellan. Sandwichkropp. Ja, just det. Så är ju ordet. Precis. Och tredelad hals, gissar jag. Ja, precis. Mm. Är det mahognyhals eller lönnhals? Ja, du, det... Jag vet faktiskt inte. Nej, det där är en sån här grej, för att just det här, sandwichkropp och tredelad hals. Det är ju lite så här, går inte riktigt hem. Jag tycker att jag har en 72 som är så, som är helt grym. Men sen om det dessutom är lönnhals på den, då är det så här, då mår ju Gibson-fantasterna illa lite grann. Men faktum är så att jag har spelat på, testat och ägt några med lönnhals, och de är fantastiska. Man brukar säga så här, en bra tele ska låta som en Les Paul, en bra Les Paul ska låta som en tele. Och lönnhalsarna är faktiskt, de ska man inte förakta. Det är jävligt coolt på de här gurorna faktiskt med lönnhals. Ja, vad grymt. Ja, shit, nej, jag är osäker faktiskt, men... Jag vet inte heller, jag kan inte den storyn riktigt när den kommer in, men det är säkert mahogny på den här, det ser ut, och det estetiken. Ja. Ja, visst. Jag köpte den för runt 9 eller någonting. Då är den ju routad och så att jag vet inte vad värdet är på den liksom, så men. Ja, men det känns helt okej. Ja, verkligen. Men du, vi hoppar in på starkare då. Är det här main starken eller? Ja, det är det inte, men den används en del. Ja. Stangrig, Dr. Z. Ja, visst. Kul. Alltså, jag älskar ju Z, vad heter det, starkare på grund av det Paisley såklart då. Såklart. Men du har ingen du har ingen sån C-Wreck. Eller, nej. Det var inte. Nej. Men du vet, jag var inne typ så här länge sen, alltså på Disco 211. Det här var innan, alltså de kände så mycket starkare, tror jag. Mm. Jag tror jag pratade med Sebastian. Och du vet så här, jag sa det till han typ så här bara, dude, ni måste börja sälja typ Dr. Z. Typ, för den där visste, då tror jag att den enda typ distributören var ett något företag i Danmark. Jag tror det fanns i Tyskland som, också. Nej, Tyskland, det är förlåt. Ja. Tyskland tänker jag på. Mm. Ja, men och du vet så här, det var enda typ så här distributören typ i Skandinavien, alltså i Norden, eller alltså det här i norra Europa, ja. Då hade de släppt det här klippet, för att det finns ett klipp där när Paisley demar den här C-Wrecken. Mm. På YouTube, och då kommer jag ihåg att Sebastian typ så tog upp den och började liksom spela och liksom lyssna på det. Mm. Men så jag vet inte, men skitsamma. Jag beställde i alla fall den här stärken via dem. Mm. Och det är en cool stärk. Alltså, det är en 30 wattare liksom, klass A. Kvartett EL84. De är lite speciella. Folk som inte känner till Dr. Z, så är det ju så att de är ju väldigt speciella. Kräver sin man, skulle jag vilja säga, för att de har ganska mycket topp i sig. Mm. Och för många så är det för mycket topp, helt enkelt. Men bemästrar man det där, och precis som när man har spelat telecaster som du gör, och man får den här kombinationen av den här fantastiska toppen och kompressionen i en telecaster, då är det ju himlen liksom. Mm. Ja, visst. Och sen vet jag inte om jag ska säga det här. Det här kan vara jäkligt känsligt. Kör på. Men alltså så här, jag är nästan säker på att jag alltså fick offerten på, alltså att jag skulle köpa
den här toppen med låda med typ så här, typ någon Celestion typ så här 12 GH30 element eller någonting. Men när jag fick hem han sen, då var det så här två stycken Alnico Gold. Jaha, vad bra. De är ju betydligt dyrare. Ja, det var det jag tänkte typ så här, det så här, men jag vet inte. Jag ringde faktiskt inte och sa det. Nej, nej. Men jag vet inte. Det måste gått bra ändå alltså. Ja. Men de är precis, så sitter två golds in här. Det blir ännu mer topp. Ja. Ja visst, de där är ju ja, alltså det är en fläskig stärkare, men jag tror att jag har spelat in den där ganska bra. Ja. Alltså, och det tror jag gör sin del, för att jag kommer ihåg att jag tyckte att det var ganska, alltså speciellt med TL, vet, i början när man sprojlas liksom. Ah shit. Men du, jag kan ge dig tips om du vill testa något annorlunda någon gång som kommer låta så jäkla bra i den där, så är det Alnico Cream. Mm. Samma som sitter i Insulander-stärken också. Just det. Det är ju en... Ja, det skulle du testa med den där toppen. Det tror jag skulle bli svinbra. Men det är också dyra element, tyvärr. De är ännu dyrare, men de är ju värdare. Har du testat dem där? Du vet, det kommer ju de här röda rackarna. Ja, men absolut. Ruby. Men de är jättetrötta. De är liksom väldigt... Oj. Ja, så de tror jag inte är någonting för dig faktiskt, om jag ska vara helt ärlig. Testa dem såklart, men de är ju jättedova. Oj, okej, okay, ja. Mm. Nej, men ja, jag tyckte de var så himla snygg ut. Mm, ja, verkligen. Oj, verkligen. Så att... Ja, men kul. Nej, men det är bra stark. Ja, och det finns alldeles för få i Sverige, tycker jag, utav de här. Mm. För de är ändå ganska prisvärda. Nu köpte du via affär och sånt där, men om man... I USA så är de ganska billiga faktiskt, för de är ändå handbyggda de här liksom. Mm. Och jag har haft andra Zeta också, typ jag har haft en så här Route 66 och en så här typ Mass 18 med reverb. Men det här är den jag har kvar bara. Mm. För du har ingen Vox, va? Nej. Jag har haft en hel del Voxar alltså. Ja. Men ingen kvar. Det här får vara EL84. Precis. Jag tänkte just för Brad Paisley är ju verkligen EL84. Liksom. Mm. Ja visst. Ja, men du, vi hoppar in här, för nu börjar ju Fender-tåget gå här nu då. Ja precis. Det här är egentligen ingen märkvärdigt. Det här är en typ 73:as deluxe reverb. Inte original högtalare. Det är någon, jag vet inte vad det är för någonting. Det är liksom ingen etikett på den heller eller liksom något som jag kan se. Jag vet inte, men det är en bra stärk. Du får säga till när vi kommer till mainstärken, eller är det en sån som blir mycket, eller? Ja, det beror lite på vart jag giggar, liksom. Ja. Det är det som är bra med de där fenderna, liksom. Så det är ju... Ja, det här är ju en otroligt bra storlek, liksom. Ja, men liksom så här, du vet, de har gjort typ, du får typ samma ljud, fast du har för alla olika rum. Mm. Om man säger så. Det är det jag känner, liksom. Precis. Jag tuffar vidare. Ja, det är riktigt finen. Ja, 73. Så att det är ju lite falsk marknadsföring med faceplaten där då. Ja. Så, men den ska vara blackface moddad. Så jag vet inte i princip vad det betyder tekniskt. Men det är väl lite värden här och där och lite ström. Ja. Ja, inte så jättemycket grejer liksom så här, men så att och sen i högtalarväg så sitter det 10 tums Eminence Legends. Mm. Så att, den tycker jag. Ja, absolut. Kul. Att, ja, det där är man är ju sketchy, vad heter det, med just, du vet, att alltså många av mina Fenders har originalhögtalare, eller i många, men i några, du vet, så det låter himla bra, det gamla Oxfords eller Utahs, typ, såhär, men du vet, man är när man väl ska behöva, när de ger upp, eller när liksom, vad ska man replacea dem med, och typ Guthrie Trapp, du vet det? Ja, absolut. Nashville gick... och gul. Ja, exakt. Han är också känd för att spela ofta blackface Fender liksom. Och han gick ut med Vibrolux också. Ja, precis. Mm. Exakt. Och han har ju så här Pro-reverb och Super tror jag också, men Deluxe, men han gick ut med statement, i alla fall typ eller tips typ så att det finns någon så här Eminence Alessandro. Mm. Just det. Som han sa liksom att det här är grymt. Mm. Alltså, när ja, det är att... många använda det. Jag tycker också till 12
10-tummarna tycker jag de här Eminem, vad heter de? Patriot. Vad heter de? Ja, just. Någonting va? Coat. Ja, de heter P. Ja, precis. Jag har ett, ligger här bredvid. Till min, jag hade min i Princeton. Det var helt plötsligt så fick hur mycket headroom som helst blev bara en 10 i liksom. Mm. Men sen som du säger, man gillar ju också det här gamla Oxford-soundet liksom, så den åkte tillbaka liksom, sådär. Mm. Men det är svårt att hänga med liveband med Oxford-högtalaren, men med den här just det. Den här andra gick det skitbra. Han har ju någon sån här, han har ju en Princeton, fast jag tror han har satt in en 12-tums buffer. Mm. Jo, precis. Det är väl en väldigt vanlig mod, och nu idag kan man ju köpa Princetons med 12er i också. Mm. Men det är lite coolt med den lilla tian också, som man har något speciellt så. Jag vill ha en sån alltså. Ja. Det här då, Super Reverb. Ja, visst. Jag vill säga, ja. Drip Edge. Det här är en scen 67. Mm, för det ser man med den här pipingen runt där. Ja, visst. Så att oftast är det typ 68, men det här är en scen 67 då. Mm. Så att det är samma krets som en blackface. Verkligen. Ja, men det är ju skitkul stärkare. Det låter ju svinbra, men ja, det är ett ruggigt tryck. Mm. Så att vad sitter du för högtalaren där? Det är några gamla sån här P. Ja, de Jensen. Ja, precis, gamla så här med Alnico och Alnico magnet. Jäkligt bra pedalplattform, rockstark liksom också. Grym. Mm. Man märker det, men jag är ju med i den här Guitar Geeks-podcasten också. Där märker man det när man pratar mycket med amerikanska bluesgitarrister, Josh Smith och alla av de där. De kommer ju från Super Reverb allihopa. Liksom. Det. Och många som spelar Turok nu vill ju... Turok har ju den här Reverb Signature, tror jag är väl en Super Reverb i botten. Mm. Och här har vi en, är det en gammal eller är den också badge-trimmad? Nej, det där är, den anledningen att jag köpte den där var att det var pre-CBS. Mm. Jag har ju den, en blackface super om man säger, med den andra. Ja, men den där vill jag ha för att det var ganska bra deal. Och sen var det just att man fick det här Fender Electric liksom, på 64 eller? Ja, precis. Ja. Ja, rätt. Så att, men den har faktiskt nyare högtalare. Den har samma högtalare som sitter i Super Reverb Edition. Mm. Det är också så här Alnico och så P ny varianten då. Mm. Vilken tycker du låter bäst då utav dem? Jag tycker den första. Mm. Alltså den här Drip Edge, men jag tror det kan vara för att de, jag vet inte om de här nya högtalarna, jag vet inte, alltså de är ganska nya. Jag vet inte om de är helt inspelade heller liksom. Så det var kul att prova att sätta över. Eller det behöver du inte göra. Du kan ju bara koppla in stärken i den andra högtalaren. Ja, just det. Måste du testa? Ja, men eftermiddag. Mm. Gika lite. Ja, men de är coola liksom. Ja. Här har vi en hårblåsare, höll jag på att säga. Ja, visst. Det där är ju... De släppte ju de här, du vet... digitala nu, Twin och Deluxe eller du vet, så väger ingenting. Yes. Och jag kommer ihåg typ de la ut på Disco to Eleven liksom så här om det där. Mm. Och jag sa det, jag skulle aldrig erkänna att de lät bättre även om de gjorde det. Mm. Alltså med tanke på jag konkar runt på den där, du vet, så att man har ju en sned ryggrad och grejer typ, men men den låter svinbra. Det där är en 66 Twin. Mm. Med original så här, gamla Utah. Just det. Element. Mm. Och du vet, jag vet inte, och den är mätt och så att den sköter sig som det ska med, du vet, vi har en snubbe också här, shout out, en som heter Lasse Fernström. Mm. Jag lämnar alla mina stärkare till honom. Ja. Du vet, så får han gå igenom dem. Han är riktigt så här, du vet, grym, bara så här, alltså privatperson, men du vet, jobbar upp och har egen firma, du vet, så får Sound lämna grejer till honom, riktigt så här geni här uppe då. Mm. Och han mätte så här, du vet, men du vet, för att alla tänker en Twin, du kan inte ens titta på volymratten och sen sprängs huset liksom, eller ja, precis. Men den där, vet du, jag kan spela den på fyran, alltså live liksom så här, och det är inte helt galet. Mm.
utan det låter svinbra, och det är som att det är ett annat svep, jag vet inte, mot de här, däremot de här 65 reissue liksom, de kan du inte, där kan du knappt vara på standby in på, utan att du liksom, men det är liksom, även om det är 85 watt så är det användbart. Alltså... Mm, absolut. Jag spelade länge på en sån här med två stycken EV-element i. Varför inte göra den lätt, liksom, ännu tyngre? Den var så tung, så när man lyfte den, då bångade liksom, det, och den föll faktiskt isär till slut. Så man hade spännband för att hålla ihop den. Oh my God. Den var så jävla tung, men det lät fantastiskt bra. Alltså. Det är precis som du säger, när man har musklerna som bara ligger och puttrar liksom. Mm. Även om man spelar på lägre volym. Ja, men de är grymma, de här gamla. Här har vi en som är, det här är också en favoritstärkare. Dude, ja, den där har jag med mig jämnt alltså. Mm. En Pro typ. Reverb 212, va? Ja. Mm. Det sitter två olika element igen, så gamla Oxfords. Jag vet inte varför, det är olika magnet på dem. Mm. Men det är en 66a. Det är 110 volts ström. Så man kör ju en sån här, du vet, converter. Ja, precis. Det gäller att ha med sig den när man åker på giggen alltså. Det är inte ofta man bara, du vet, så här, du vet, till ljudteknikern bara, har du en sån här omvandlare? Så att, men det där är en grym gura. Bra stärkare. Och skulle jag säga att det är min absoluta huvudstärkare. Ja, det är absolut en av mina favoriter också. Väldigt ovanliga, måste jag säga, ändå är de ju. Man ser dem inte så mycket. Nej, perfekt, typ så här 40 watt 212 liksom. Ja, de är grymma. Liksom, lite biffigare än en Deluxe. Och liksom, jag tror att de ska vara ganska nära liksom Super Reverb liksom, om man tänker schemamässigt. Ja, har jag hört. Jo, men det är väl en 212 Super Reverb typ. Ja, visst, för jag trodde typ så här, är det som en Vibrolux, jag tror Vibruxen har typ 35 eller någonting så här, men det har jag hört att det är närmare i alla fall besläktat med en Super. Men jag hade en Silverface sån här, en tidig 68 tror jag eller vad. Det lät också väldigt väldigt bra. Med ett grymt format alltså, det. Men du får väl byta trafo i den då, så du slipper steppa. Ja, visst. Ja, visst, men jag vet inte vilka som låter bäst eller så, men jag har inget problem egentligen att köra så. Det funkar. Det är ju bara ström. Det är klart lite kanske, men marginellt skulle jag säga, om du får ett bra trafo som ger ström liksom. Men det kan de lärde tvista om hur mycket. Men ja, just det. På scenen så är det ingen som kommer höra skillnaden om du kör med din stepdown eller om du har satt hit en trafo, det lovar jag. Ja, men det är gött. Ja. Och här då, är det från den eller? Ja, precis, där är högtalarna. Och vem är Haynes? Du, det är någon blues-snubbe från typ Texas. Allen, precis. The hardest working man on earth. Han är grym. Ja visst, men han var väl typ polers med Stevie Ray tror jag. Ja men precis. Jag var i Austin med Tommy Cougar. Och då träffade vi Allen där. Han spelade på det här, vad fan heter det där kända stället som brann upp sen. Inte Antons, utan det låg på liksom Sixth Street där. Där körde de ju liksom från 5 till 5. Alltså, shit vad de spelade. Alltså, hur ofta som helst liksom. Men han var ju mycket i Sverige under en period ju. Ja, den där ska ju vara han, alltså hans, han har ägt den. Pro Reverben här, ja. Ja. Jo, men han, jag vet inte om han hade någon svensk tjej eller någonting, för han var rätt mycket här och spelade också på 90-talet. Sen hittade jag typ bak något klistermärke från Halkans Rockhouse, så den har väl varit där en sväng också. Säkert. Men det är en keeper, den där, ja. Nej, den säljer inte. Nej, roligt. Ja, men grymt. Men du, avslutningsvis, pedalbordet. Yes. Här ser jag, utan att det ens började, det är klart att jag ser ju att det är lite, det är liksom kompressorn där som är lite,
vad ska man säga, Brad Paisley, men Overdriven, det är väl lite mer Guthrie då kanske. Ja, precis, det blir tydligt med hans namn på ena racken. Precis. Ta men, oss igenom bordet. Ja visst, det är ju en ett pedalbord jag byggde i nian. Mm. Träslöjden. Inget, det är väldigt spartanskt. Sa till min träslöjdslärare typ, så kan jag bygga ett pedalbord. Han bara, va? Så att det är en tjock typ så här granskiva. Sen var den inte tillräckligt tjock för, vad heter det, hörnbeslagen. Så det är två MDF typ så 9 mm skivor som är pålindad. Så det är en superplank alltså. Ja, jag den går inte av. Nej. Men det är så simpelt egentligen, så att det finns inte. Det är bara så här ett stämmare in i en kompressor då. Mm. Jag kan ta, signalkedjan går så då. Mm. Det är nästan som du ser den. Ja. Det är liksom stämmare in i kompressor, RC, Blue Note. Har du RC på hela tiden eller? Ja, det skulle jag säga. Ja. Kompressorn också eller? Ja, mer eller mindre typ. Mm. Ja, till tele liksom. Det, jag har den ganska, du vet, så här, slår jag hårt så kommer det ut ett hårt ljud. Det är ingen så här sugig. Den där är nästan som en liksom extra liten umf-grej. Jag vet inte, jag gillar. Mm. Du vet så här, det är lätt att hosta tänker, lite. Lite host så där på. Jo, du vet så här, och jag har ju typ men ingen så här, du vet, så att det suger tillbaka. Nej. Alltså attack, jag vet inte, och det, man tänker väl att den ska en kompressor ska väl göra lite så, men det ja, den jämnar väl ut ljudet något, men inte så att den suger tillbaka och liksom pajar dynamiken liksom på något sätt. Den tar väl bort den där värsta spiktoppen i diskanten. Gör den väl lite grann. Ja, så att eller man den ser, komprimerar den helt enkelt. Ja. Men man ser ju också typ sustain-ratten är typ den som du har högst upp. Alltså där, den är ju typ ställd klockan 10 eller någonting. Mm. Så det är inte någon jättemängd kompressor. Nej. Men jag gillar det den gör liksom. Mm. Och sen RC liksom så här för lite liksom ludd. Mm, lite skägg. Om man ser. Ja, precis. I brist här. Liksom. Mm. Nej, men. Sen är det bara två olika gainsteg. Blue Note för ja, lite mer liksom. Inte någon jätte, det är ingen så här jättevild overdrive-pedal. Ska den vara lite så där dumbbell-inspirerad, va? Lite tjockare, va? Eller har jag fel då? Ja, alltså eller jag vet, du kan bara få rocket, med det. Nej, rocket, alltså just dumbbell, då skulle jag väl säga att det är väl den här The Dude. Just det. Den, men vad är det för karaktär på den här då? Blown Out, är det liksom Tube Screamer eller Blues Breaker eller en skopad eller mycket mid i den eller? Jag skulle säga att det är nej, det är varken, alltså jag vet inte, den är ju inte så här skopad, alltså den är ganska neutral. Mm. Alltså kurvamässigt. Jag får läsa på om den, men jag har sett den på en del bord. Men GTO:n däremot, den nästa, den är väl lite grann som ODR:et, va? Ja, precis. Det där är ju version, det där är ju hans andra signatur. Eller liksom de släppte ju en G. De hade ju ganska stora pedaler tar de här Rocket ju. Mm, just det. Och där hade han ju också en sån här. Och det var ju bara tre rats. Men den där kan bli het alltså. Mm. Jaha. Och alltså det där, det finns dist att hämta i den där kan man säga. Ja, coolt. Ja, men alltså det gör det ju ODR-ettan också. Så att, och ODR-ettan är den här Nobles, den här gröna som Alva Nashville-fantaster spelar på. Ja, just det. Hitta en sån original och du får ta belåna hus. Ja, det var väl. Nej, de går, de blir dyrare och dyrare de där. Ja, Tom Bukovac som men det finns också nu, han som byggde dem där från början har ju startat ett eget märke nu som heter Nordland. Mm-hmm. En tysk med ett japanskt namn som bygger, som har fixat till de här man vill ha, som den här har också tror jag. Man kan katta basen lite på den så att den blir lite mer fokuserad och så där. Och jag har ju Vemrams version som heter ODS1 som är Shanks då som har gjort. Ja, just det. De är helt fantastiska. Jag älskar de där pedalerna. De är just ja, det är coolt. Nej, men ja, det är en grym. Alltså den gör allt från så här lätt, väldigt väldigt lätt gain till det mer. Så det är egentligen där en typ så här, ja, om det ska vara mer fläsk så då ryker den på. Mm. Så att
Och sen så in i Vertex Boots. Ja, visst. Mason. Mm. Den beryktade. Beryktade Mason. Precis. Ja, nej, men det, jag tycker han är grym typ så här, och vet du det. Jag fick en så här skitbra deal på den här, så jag köpte den direkt från honom. Mm. Bytte ratten såklart. Jag tycker inte om originalratten, så här liten fjuttis. Så att en chicken head där to the rescue. Men det där är ju också lite cool att den där kan du använda som volympedal också ju. Just det. Exakt. Så här expression. Eller att du kan koppla till en expression så att det blir som en volympedal på den. Det blir steglös boost. Det är ganska coolt faktiskt. Ja, det har den liksom efter gainen just bara för att om jag har det ljud jag vill ha, då är det dags för någon lite sol eller så, så skjuter vi på där. Mm. Och sen två DD2-er. Ja, precis. Jag har faktiskt en till för att jag samlar på de där rackarna typ så här. Och det är faktiskt Paisley där som typ han bara, kom inte att säga att typ DD2-an och DD3-an låter likadant. Det är liksom, nej, det gör de inte. Så att jag liksom, och du vet, jag har ställt de där på rattarna, ser det ganska likt ut typ så här, men det är en som jag har väldigt kort millisekund på, det är så här, det är ungefär nästan som de här badrums släpback. Ja. Inte heller liksom så här ett alltså det att om man tänker country, det kan ju vara som du ruggigt släpback så att man liksom det här är väldigt tight up in the ass igen liksom, ja, man säger, liksom. Så att, och sen den andra är satt på ett längre. Mm. Alltså ganska just när du behöver ha lite häng. Ja, men det är bra. Balladigt. Och splitten använder du när du kör två starkare då, eller? Ja, precis. Mm. Men det är bra, det är liksom... där, för man kan ju både vända jorden och vända fas. Ja, visst. Jag tror till och med Jobon och Massa typ kör och använder den där typ. Ja, han måste väl. Det måste vara en indiast med alla de där starkarna att få dem i fas. Alltså det... Mm. Och sen det... Ja, förlåt. Vad sa du? Nej, vad skulle du säga? Nej, jag hade inget att säga. Nej. Men och så fuel tank T-Rex. Mm, isolerade liksom strömförsörjning. Mm. Alltså den här är inte det lite sanning med modifikation, för de där är ju egentligen inte det. Alltså? Nej, det är väl lite så att det inte är det. De är ju inte de där. Men funkar det så funkar det. Ja, alltså jag säger, det är någonting som är skillnad i alla fall mellan den och den här blåa standardracken. Ja, nej, men den är definitivt inte det. Det här kanske, vilken version är det här? Det står ju för sig att det står ju Outlaws Isolated, så de borde ju inte ljuga mer. Men de blåa som du säger är ju inte men, det. Men så brutal skillnad alltså för att, du vet, för den där T-Rexen typ, den var ju inte isolerad. Och sen hade du ju typ såhär, du vet, som Force Sound sålde någon sån ström för en sån black box typ. Ja, just det. Ja, du kommer ihåg den? Ja, ja. Ja, och den var ju också så här typ en kopiering på just med den här fuel tank-standarden. Och typ just en snubbe på börsen och typ, han bara typ, ja men det brummar liksom så här. Mm. Och det är liksom, du vet, jag tror att det är det med isolering, att det inte är det typ. Ja. Och så testade de isolerat och det var typ natt och dag skillnad. Ja, men det är ju det. De, om man har ett, alltså vill man uppgradera sitt bord, då är kablar såklart viktigt, men fasken, alltså en bra strömförsörjning är ju natt och dag, så det är helt klart. Just det, och kablar där jag kör typ någon typ lava. Mm. Lödfria eller? Ja, och de har ju liksom gjort alltså jag är sugen att lämna dem typ, alltså lämna det här bordet till typ Disco to 11 eller vad heter de? Sound of Silence? Ja, Göran Elmqvist. Och liksom, ja men få det typ som jag har det, fast kanske typ... Men gör det, alltså jag kan verkligen rekommendera, Göran är ju fantastiskt duktig, och det som du säger, det är att lämna in det som det är nu, om du är nöjd där så kommer du vara ännu mer nöjd när du får tillbaka det liksom. Så är det bara. Och så kör han ju sådana ledda kablar istället, så du behöver liksom inte vara rädd för att de pajar på gigget, för det gör ju de där, tyvärr. De är ganska lömska, men låter ju skitbra de där Lava och George L och alla de där, men det, rätt vad det är, när man minst anar det så slår de till. Jag har gjort min tid med det här, du vet, att lokalisera, vart är jag, du vet, så här, var den här, så köpte jag, vet, så här, George L till hela mitt bord för så här, du vet, jag hade mycket mer pedal än vad jag har nu. Mm. Och då var liksom så här bara, vart är problemet? Om man håller på det så här, kollar, om man klipper av igen typ och stoppar in och skruvar. Nej, det är hemskt.
Aj, tack. Ja. Nej, du gör det. Lämna det till Göran. Det är värt. Ja, jag ser. Men du, Krippe, askul att kolla på dina prylar och höra historien om Brad och sådär. Det var ju superroligt. Så vi ska säga tack, och idag kommer vi inte låta någonting för att vi har inte fått till tekniken för det. Men vi säger att vi får göra på återseende helt enkelt. För det här är ju på något sätt, vi kallar det för karantän edition på de här. När man inte kan ses. Så att vi säger på återseende helt enkelt. På återseende, man. Ja. Trevligt. Så tack så kul jättemycket. Ha det tack jättebra. Ha det bra. Tja. Detsamma, man. Jag tänkte göra ett test här och försöka dema några av de sounds som jag brukar köra. Och för det här så kör jag en Satchelcaster, Parchcaster, grym tele. Kör en 66as Pro Reverb, volym på 4, treble på 4, bas på 4, reverb på 3,25 ungefär. Shoutout till Lasse Bjurhäll också, som en av Sveriges tyngsta gitarrister. Han har kört Pro Reverb förut, så grym stark. Sen kör jag några pedaler här också, och det är tre pedaler som jag alltid har på. Och det är en Wampler Ego Compressor. Den är väldigt snällt ställd, den är liksom... jag tycker inte om liksom kompressorpedaler som suger åt så mycket, utan eller som trixar för mycket med dynamiken, utan den här jämnar väl ut lite grann, men slår du hårt så får du hårt. Och den går direkt in i en RC booster som också alltid är på. Och den har jag ställt som en liten boost och lite minimalt med skit då. Och det stressar väl rören i försteget lite grann för lite häng. Jag är ingen expert på sånt här eller någonting, men man har hört någon annan säga så, tror jag. Sen är också ett Boss DD2 delay som är på konstant också för ett väldigt snabbt slapback. I brist på ord, ungefär som kanske ett badrumsreverb eller badrumseko. 200 millisekunder. Jag kan visa. Så här låter det med det på. Utan. Med. Så väldigt substilt liksom. Jag gillar inte liksom när man hör att det bara klonkar i bakgrunden, utan det fyller ut lite grann. Fungerar för mig. Det här låter ungefär, de här typ pedalen och stärken guran låter ungefär så här då. Pedal som heter Blue Note från Rocket. Och det här är ju en low gain pedal. Gainratten är ställd på klockan 1. Och den bumpar väl upp det en level i alla fall. Tycker att den tillför något till vissa sammanhang. Så här låter den. Thank you.
ganska, ja, inte så mycket skit, men ja, lite mer häng. Nästa overdrive, det är ju också en pedal från Rocket. I samarbete med en av Nashvilles alfahanar, om man säger så, Guthrie Trapp. Och den här rackaren, den har en del gain i sig. Och den här gainratten är ungefär ställd på 1/2. Och så här låter den. Himla stort omfång i gain spektrumet, om man säger så. Sen har jag också bara egentligen ett till Boss DD2 delay som är ställt för lite längre, för lite mer rum. Och så här låter det. Kvaliteten alltså.